John Carlsons Lady Coron. Vi vänder oss upp mot kameran. Grattis Marcus. Tack så mycket. Kommer med en liten halvtask i rad, men visste du att formen var bättre än så? Ja, hon näst senast på åring så galopperade hon bort en plats från tre i alla fall. Och senast så tappade hon allting i starten och gick strålande till slut av tre ändå. Blev upplägget ungefär som du hade tänkt dig? Ja, det blev helt perfekt. Med stenhårt tempo i ledningen och fick fin draghjälp av dagen och sista svängen. Så det blev perfekt. Hur ser det ut annars i ditt eget stall? Ja, jag har några skapliga hästar och jag har två fina treåringar som ska ut med här senare ikväll. Är det någonting för spelarna tycker du? Den är i åttonde löpet där hos Mandeldi har ett besvärligt läge, men den andra ser det bra ut för i nionde. Lycka till! Tack så mycket! John Carlsson som tränar, stort grattis! Tack. Hur ser det ut i stallet? Ja. Hur ser det ut i stallet för dagen? Ja, det är den här också, mitt i korridoren. Det är den här som är bra. 25 000 kronor i första pris, inte dumt. Nej, det är mycket julskinka. Grattis. Tack. John Carlsson som har varit med länge i travet. Här har en fin häst i Lady Coron.